Lukas. Lukas är en fin kille. Åh, fin Lukas är. Han är så fin liten Lukas. Och Lukas är fin. Hej lilla Issy. Hej här. Hej hej Issy. Ja, Issy. Gabriel. Gabriel. Hej är du. Gabriel. Åh, fin kille. Va? Vad vill du där? Issy. Issy. Gabriel. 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 Åh, gnissel, gnissel.